som är tjejer med. Vi må finna på stuttligt. Men vi tar runt nästan allt. Är det så frat att okra till kontoret finner på okra att göra? När finner du på annan fänka omspröt i lilla moj? Okra må vi finna på. Ja, som med där är du så tjejlig. Men du är bättre i så man låter kompostboj. Är det kom vi en brevstickare? Till utan iva till moin, tar man vara från sista moine. Nej, till mommy pappa. Nu så? Följer man det vara från? Hon är det Jenny. Ha? Så inte nu tur att han färda. Hur man da Jenny vera? En gammal flamma till pappa den är självande. Och tvat. Ja, men får inte det. Är visst inte jag pappa då när vi är skärmör och tar onkor? Att frutjara bra till lätta slänon. Jag för kvossar det hitchat han för att läsa det. Åh nej, det blir inte till. Rätt som säger. Och du? Du att jag fär in i köchen och knarra. Kvit här lilla moj. Mommy pappa finner bra från sin ungdomskärlighet. Mamma pappa du ser inte till att du finner frutköra bra. Ja, men vi är inte borter, vinnemoen. Att de har väl hänt för Månkon och Aron så, Janne? Det är inte bra att slukons lä. För att är det så för bra? Det är näckvärre inte här. Det är från Jenny faster. Kvar är faster. Från gamla faster min Jenny. Men vad sikna var du lojk blojker gåve? Hon skriver om att Larsa kommer vid jocken i morgon. Men det är läge. Vi nå Eva dessa fyragarna gåva varslo. Men orskar inte för Jenny faster. Kvui inte? För det första så är hon så omätaliga roj. Rök, allvara. Ja, och så rävla ringa fast vid tun så råa roj. Men hoxade det kom om nu har fått av gav vid lagen att ja. Men kvui hever hon brottlig avgjort att komma hera vid till åkon? Hon skriver hon kommer att håsa vi med om pengarna tjasar. Hon hever i valles tjana skyttfolken med. Men kanske inte säga när du kör skil för pengon? Så är det bäst hela säger vi Jenny faster. Hon säger alltid öron kvärt hej skulle och så är det inte annat gärna än att akta beina vägen. Men kvärt skall jag veta om pengar? Du kan inte vita så näck om pengar, pappa. Du vet vad hon kan göra näckar. Och jag vill helt inte skil för du. Jenny faster var en äckvilja misstryckven. Och hon var vana säga att pengar ösne var apigt. Tog över den här jönskaftemöte. Hoxat här om hon nu attlar att göra till ett lögnarvig. Ett lockranna spännande mon pappa. Ho! Snarskjell! Hesa för måndag nästan etnast. Och Snarskjell! Vakna Snarskjell! Fast mumen på så rygg. Nå tar jag var av värst. Ja, och det säger att hon inte var ett kvärt och ska göra vid alla pengarna. Ja? Du kunde kanske spursta om hon ville ge tärnexaktioner så du kunde börja nutjana just flåskipe. Helt du kanske att hon är vilja till? Ta i visst inte hon är inte i vad en löto. Tja, jag kunde alltid spurst. Feilar det med Edla bäjnäka. Jag kommer långa loj. Kvar ska du? Och i kranstinchen är jag klarar mig så långt med sjönägen och tjammar. Jag var sjönägen i stäcka. I nästa får man en rattligt mikroskop. Och det kostar. Ja, och pengar och jonkar. Faster mor pappa kommer vid i morgon och hon har ju så några pengar att hon inte klarar att tälja där. Är det sant?
Eva kan ska locka med jävlar som tar pengar och så köper vi det störst vaxna hus här ute ska köpa marketer och flotta roser och så jag säljer det alla blommor och deras överrycker. Hallå, och tiden här ivre? Menar din vi med? Ja, kvant skulle de annars mötte vi? Tiden vi till att se mer lögna till Mumihuset. Jo, det vet jag. Kom så, och vis mig vägen. Det här ivre en höbla hus till en suttja ta beina vägen. Fralukt, så kunne tiden bära mer taskerna. Uppdagen i lötene. Tiden skulle nog få väl av dryckepengarna till 4. Tusen tack, men bara nu fiske. Och kvärt, lägg jag dina 20 pengar. Du må vara Jenny faster mamma pappa. Är det rätt? Jo, så Jag kommer ut där vägen till mumjusne. Och heter taskan så där. Hämta vad tungt hemma i sia. Ja, godspengar är du inte lättast att uvera nu. Så färre vi! Skackbrätt med mer! Alvare, orskar inte hitta gamla Jenny faster atter. Iför om man har kräkva med i hättlen med en ner här och feras tja åkon. Hävda gott, vinnaren. Och för att kunna stå igen faster kan vara vill jag ha. Runt hus. Det är sån tapeliga brorson och så lukt. Välkommen i Mumidalen. Velkommen, Jenny Faster. Hette Mumi, sonrockara. Ja, men snodde. Nej, jag slihanda dötteren. Lutla Mui är inte döttrockara. Hon bor bara här. Och att man ska vara större. Lutla Mui är nästan blivit en pars av familjen. Och kvar är som en tapelig brorsoner. I halte han är inte här just nu. Är han inte hemma? Nej, tyvärr. När kommer han? Det var det inte. Hon vant en uppblåst till båtna, Jossar. Han vill över landet Men jag skriver ju grött och tydligt att jag vill ta sig vid han. Men kanske Eva hjältar, Faster? Att det var fraligt hosgått. Vad säger du, Jenny Faster? Mummi var du hör något som pengar. Nå, men så må det vara tro och på att han lärer sig. Han tar dåna och tålande på att han ser alltid inte i arveläsan. Jenny faster är det nästan öster parsa av Mummi-familjen. Nu så? Snodde är en av mina bästa vänner. Men nej, var en av familjen. Hej Mummi, och hatta man vara Jenny faster. Jag tog bort min snorstel vi. Han vill så fin hälsa på att Jon. Du ska... Välkommen Jenny faster. Badge snorska ditterna som om så man säger tatt knytta mumitrötlun. Eina för vi snorskar och mumitrö kanske samman så rönt och väger vid öll en stor familj. Ja, och hur så inte familjen tar med oss? Uppfinnare och inte gynner så väl i hand vid lovskipen och tjammar, så nu leit jag efter en sponsor. Det är vi en oförmödlas till en och vi näckar pengar. Välkommen Jenny faster, i himmel och i plantifröingar och rattliga känt ut att jag ska se det själv. Men det kom för öra Jenny faster med AHA stola på isen där lik han inte när vi sitter av pengar. Ska jag nu stola gratschink? Det var det som kom i hosgått nu. Vi kunde också kunna bygga vaktarhus och dricka tjasa marketer och nöter så inte förtjäna rikva pengar först du. Att skulle jag se till oss är jag om mig pengar. Jag tror jag snart är långt och grejt från Malnon. Kvar? Det var just det fina gröna frötoj. Så kvarjon. Men huxa tiden Jenny faster, ta i ena för känter, så blir det ju eisen Ja, så är gott. I viss störlig och jom till näkan till vi känter. Var det tog jag snart ju var vi med vår Mummi? Nej, snorstil, badge snorska ditterna. Är vi
Mummi. Snotte, du har fortalt om mikroskopet! Men jeg ver jo i familiene. Det var det jeg skulle si henne. Jenny fast. Nå holder det mann! Gjør så vel. Jeg håper Jenny faster for at trivast her i Mumihuset noen. Kom inn! Nu är taskan på plats igen, faster. Takk for det. Hon är... Nå, du har vært øyre. Nej, alls inte. Jo. Kvært mener du så ja, eller nei? Jag vet kvar Mummipappi är i nötterna. Han er jo fyrast. Nej. Han är i närränten. Kvært sier du? Kvær er han? Mummipappi säger att han vet inte måste se det för nökron. Kvært? Kunde sagt av korsne, men... Kvær er Mummipappi? Av och så vant till jag säger då. Og hva kostet han vanten? Ja, det var inte rättliga. Han är ner. Nu så. Nå, men rett du med bare lappen så først du lønene. Tack. Nå, rätt av. Ja, til jeg vil se Mummipappa vid munnen ekne øyen. Her er ønsken. Kvær er altså jasseren. Ikke rätt av sån. Røyne du var luppane. Det kunde aldrig fått mig in. Du har sannelig ikke nekra løn oppe barna. Boja center och vi lajtar väl och vilja så finner vi någon som ni va. Mummi, pappa, kvar är du? Mummi, mamma. Ja, hva nu? Si mer i stunden hver sin tapelig braursåneren er. Men det säger ju att... Si som er. Oj, jätta närre. Nå, si da nu. Han är i hettlen under vistronterna. Nå, her har vi just vært i fannan ikke. Ha? Ja, men kvar var ju fer man han sover affärer? Ja, og hvor jo at du får jo virke seg hver han ser fyrir mer. I halt han er benchen för där igen faster. Reist mer? Fastersøyna? Hvor? Mummi pappa reist pengar. Mener du at Mummi pappa reist med til å gjøre i penger? Han må være pura ører i høtten nå. Jeg fælt altså ikke så familien da. Jeg halte i grunden at jeg er ør alt sammen. Jeg vet vel hva Mummipappi hjelper til. Nå, så tror jeg nu at jeg kratta penger til den hatt uten el. Lykke lett ikke ut av godt lykke til her. Kvært er det du sier, baden? Varst du ikke at alt blir til om du bare eier penger? Nå så? Jeg så ikke til å nøkke jobb hver jeg som pengte noen tatt og leide etter Mummipappi. Hå? Her kan så glemme alt om pengene til der. Alt skal jeg si at her, Jetta. Penger er jo ikke så at gløyma til, kan jeg si at her. Tar skal en ansa vel etter. Og nu viser du meg straks hver sin tapelige braursånden er hatt at dagna, vet du ikke. Sømmeligt. Hva mener du vi? Hei, jeg funnet en kjeik som var nå lydel, så jeg eisen vil jo sømmelig, nå? Ja, jeg vil eisen enda for vil jo sømmelig. Ja, det får jeg mye til å trykke, va?
må ikke ångre det vi Jenny fastor. Hva først da? Jeg lurer altså ikke å lukke mot. Hæ? Mommy? Snott är nog bara honalir. Ja, man är bara allt och vajker till det räver om pengar. Skak och mat. Ja, det hatar gånger inte. Ikke det? Hva sier du nu? Hei, Tid. Hva vil du? Her er gjester. Gjester? Ja, Mumipappa. Kvät nu. Hit her? så feg vad du det. Nej, Kom, nej, Fero, gänga, du ska blåsa med det. Störst, det Jenny Faster! Lørste nu. Mumipappa var ved heim og stakk inn av gulvet, og vi tok en talv. Ja, nettopp. Bær det gå med din, hun vet som er. Orsaka, Faster. Se mig så kvart du reist med. Nei, jeg reiste ikke på en løs til, men det er noe heldur hese pengene jeg reiste av lytsinter. Nej, vi har så skapt. Munnen pengen feilar ikke. Tu, ditt vet du ikke, ettersom du har øyneste skiltfolk jeg har vel lyd i at til. Jo, sjålan, Faster. Ta evig gåmål og ussali, ta håp i at tu teker til av at de pengen kommer. Nei, gå, Faster. Jeg har vært nek bedre husgått. Kvillet du ikke bare omkran som vil at damer pengar få der? Hæ? Det var der bostor? Er hun sjuk? Legg ikke jo jeg grata, Faster. Du lägger inte i pengarna som är. Nu vet jag vad vi gör. Vi sätter alla pengarna tjatar och i banken. Nej, pengarna som är då alltid trivs du i banken. Men du vet så honaligt det är i banken. Honaligt? Här har det bara i blomster och alla möjliga flotta spärrebussar i alltins liten och skapet. Vad då? Vidare kan vi göra. Nu får vi hem att göra rimmar välkomna varslo för Jenny Faster. Varslo. Du. Hette bästa kakuppskriften till om och gör så väl. Lät jag en skala för enaste miljonen och i familjen. Lunge liv i åkara Jenny Faster. Skål! Skål! Simon, vad feilar? Vi talar ju varslo för det här. Ja, och jag måste säga till att jag och pengarna som jag har alltid känt att hon så väl som här. Ja, det är så rörande. Ikke at det nu. Ja, men gå Jenny fast, ikke gråta. Du. Mommy, pappa? Ja, kvärt Faster gåa. Jag sätter ner av pengarna som är in i backen, men resten måste du täcka där av. Kvoj inte. Ja, men vi kunde ju kanske haft den nere i chattlaren. Ja, vi kunde lagt några flotta gocker runt om där och så kunde jag ungefär ner och hukt ett om alla från vikerna. Jag tar inte så la sig atla. Ja, Men det verður helst ikke ærvise, og det lever bare hodet til vi er sånn gokken. Og om tid lover mer at tid hitja nye til der ene for vikene så, men tar fel i var nesten at sakna med sjálvande. ja men Faster. Så det avgjørst. Jeg lette tasken da være her, så tid og gullpengene kunne velge til å vi hver annan. Jeg til gjøre vittar som tid vilja, ja, og vi nytikkere hadde okkur gå hosgått om hvert tar kunne brukas til.
Och fitta där fastar. Hvor fann ikke på hvor bedre blommer? Så førte han stränga Jenny fastra stegator. Och snodde. Man hann inte ha funnit på att Anna brukar gå till pengarna till. Nu sövan li och så ståtlig hon väl.